sätta kornväxt på lera. Ja, den är lite krydderad lite sådär, men inte farligt sådär om man vet överleva att man säger nej, då upptäcker man ju när man säger inte så. Då har man omgivningen som uppmärksammar detta. Ja, det är bra. Det är bra, ja. Vi är i Moreravin i Småland och Johan här ska visa för oss skillnaden mellan äppelmossa som är ganska vanlig och den lite mer exklusiva stor äppelmossa som växer här på bergväggen. Precis, de växer väldigt pedagogiskt precis bredvid varandra här. Så den här ljusa fluffiga tussen, det är den vanliga arten som heter bara äppelmossa. Och man kan se flera kapslar sticka upp här högt ur tuvan och högst upp så finns en liten nästan klotrund kapsel. Ser ut som små äpplen. Som Granny Smith. Ja. Och sen så bakom den här då så sitter en annan art. Och här har vi då den här lite mer exklusiva stor äppelmossa. Ja. Den har lite längre skott. Ser lite mer ovårdad ut. Och man ser inga kapslar sticka upp ur tuvan på den heller. Nej, just det. Och vad tycker vi om det? Betyder det att den inte har kapslar, eller? Den har kapslar, åtminstone här. Okej. Men de har väldigt kort kapselskaft. Kan du så visa? det är någonting man kan titta på när man ska skilja de här två arterna. Så stor äppelmossa, där sitter kapslarna ofta två tillsammans så här. Och kapselskaftet är inte jättemycket längre än själva kapseln. Så skotten fortsätter upp över kapslarna och själva kapslarna är gömda inne i tuvan. Ja. Om man tittar på den vanliga arten då, äppelmossa, så sticker kapslarna upp ur tuvan här och kapselskaften är många gånger längre än den lilla kapseln här högst uppe då. Men det kan också vara så att ibland så sitter förra årets kapslar kvar som de gör här inne i tuvan. Så ser man inga nya kapslar och bara hittar de här bruna, det är förra årets kapslar. Nu har skotten fortsatt växa här så att nu är de gömda i tuvan helt enkelt. Men om man tittar på kapselskaften så är de fortfarande mycket, mycket längre än de små kapslarna där uppe. Och de sitter inte 2 och 2 heller, Nej, eller hur? Precis. De brukar inte sitta 2 och 2. Ja, men viktigt att inte blanda ihop det här. Ja. Bara för att de är korta förhållandevis när de nya skotten fortsätter växa där. Precis. Och var ska man leta efter den här mer exklusiva då? Stora? Den har ju egentligen en nordlig tyngdpunkt i Sverige. Så hittar man den här i Småland där vi är nu, då hoppar man till lite grann. Men vi är ju i en ganska sval och fuktig, skuggig bäckravin. Så den gillar nog det klimatet som är just här. Precis. Och den här vanliga arten, äppelmossa, den växer där det är ganska surt. Men blir det lite rikare så trivs den här exklusiva stor äppelmossa lite bättre. Precis, och ni ser att det växer även kuddtrattmossa här och den har vi redan haft en film om att den tyder på att det är lite mindre sur brand om den finns. Och vi har även grovfjädermossa här på vissa håll och andra arter som tyder på att det är lite rikare. Ja, men tack så mycket Johan för presentationen.